SBB, andra svårknäckta fastighetsaktier, svenska rapportsäsongen och räntorskonverk. Det är några av dagens ämnen. Vår gäst är programledare på Dagens Industri. Han har intervjuat typ alla vd som finns i Sveriges börslistade bolag. Jag säger varmt välkommen, Gabriel Mellqvist. Tack. Vilken härlig energi det, som Amen, jag alltid... har. Jag har det alltid. Du är gissningsvis från min sida. Det här är en gissning. Jag har inte kollat någon statistik på det. Personer som intervjuar flest bolags som är börslistade i Sverige. Ja, det kan stämma. För vi intervjuar ju så sjuka mängder bolags på, på i Börsmorgon eller det som heter Rapportmorgon när det är rapportsäsong. Jag tror rekordet är 23 på en dag och det är ju helt sinnes. Det är lite mycket att ta in ibland, men det är väldigt roligt. Men äh, <laughs> innebär det här att du sitter på extremt mycket kunskap eller är det här bara så ytligt så att du? Både, ja. och, både och. Det blir ju per definition väldigt ytligt när man ska intervjua så många. Men när man intervjuar så många så får du också en väldig känsla för vad det händer. Jag tycker, jag tycker jag är som bäst i rapportsäsongen när man gör väldigt många intervjuer. Jag tycker man fick en känsla för att inflationen var på väg till Sverige tidigt när alla börsdirektörer sa att de kunde höja priserna och det inte var något problem. Den typen av skiften tycker jag man märker när man gör många intervjuer. Men räcker det inte om sex personer säger det? Det borde vara så. Och det borde vara så att det räcker att läsa artiklarna eller sammandragen av samma intervjuer. Men jag tror tyvärr att Kanske, för mig, jag, är ju inte, jag är ju mer trevlig och rolig än, än begåvad och intelligent, så för mig är det bra att, att sänkas ner i det riktigt länge så att det liksom får tränga in. Eh, och det, vi har jobbat ihop på FN i ett par år tidigare. Jag bekräftar det. Ja, det är bra. Och där kom jag ihåg att eh, jag upplevde dig aldrig som en person som privat var väldigt aktiv på aktiesidan, utan du var permabjörn. Alltid orolig för börsen. Ja och Det är väldigt beklagligt för min familjs ekonomi eftersom det är en väldigt dålig strategi. men Det går ju det är dumt för din ekonomi, men det är ganska bra som journalist. brukar, Det här är min ursäkt till mig själv. För att man är kritiskt lagd och ställer den typen av frågor och alltid oroar sig. Men jag kanske hade passat bättre på räntemarknaden. Men eh, har du aldrig... Det är inte så att du lägger grejer i indexfonder och bara, men det här behöver jag inte tänka jo, på. Ja. Eftersom jag är så dålig på att faktiskt våga köpa saker så brukar jag eh, satsa på en del indexfonder. Och så har jag en väldigt tråkig aktieportfölj med sånt som kan ligga i många, många år utan att, utan att man måste pilla med det så mycket. Men ska vi ta sommaren då, Q2-rapporterna och att vi går in mot Q3-rapporten som kommer om en, en, en halv månad, börjar väl mm. rapportsäsongen igen. Det har ju aldrig varit så kul som då, alltså snart. Ja. Precis. Är inte, är inte alla alla man pratar med snackar ju om att det är Q3 som är eh, bär eller brista. Det är fast, liksom, ja. fast vi har sagt det många gånger. Jag har ju redan, som har varit ute redan i jula, och sagt att allting ska gå ner och nu kommer svackan. Och den har ju inte kommit och den verkar komma mycket senare än vad man tror. Men nu kanske den till slut faktiskt börjar infinna sig. Och jag är särskilt nyfiken på industrin förstås. Men har man inte pratat om att det kan bli mjuklandning också? Jo, och mer och mer med större övertygelse. Jag var i USA i somras och skrev om rapportsäsongen där och där är det ju väldigt, stark, väldigt starka bolagsrapporter och ganska... Inte så mycket mjuka tecken heller tycker jag i det framåtblickande. Kanske att det börjar skönjas lite grann men, men övertygande. Så ja, visst kan det bli en mjuk blandning. Det pratas ju till och med att det ska bli en ingenlandning utan man ska kunna segla vidare. Vi får se. USA-börsen har ju gått bra. Som, alltså bara bra i sig själv. Det har gått ännu bättre om man skulle räkna om det till svenska kronan. Mm. Hur innebär det att svenska börsen har, varit? har vi varit? Relativt har vi varit mycket sämre såklart. Lyckligtvis fick jag lära mig att svenskarna är väldigt duktiga på att placera i globalfonder. Så att man tar lån på sina övervärderade bostäder och så sätter man dem i internationella indexfonder, vilket har fungerat otroligt, otroligt bra. Men eh, Stockholmsbörsen har ju gått mycket svagare än, än många andra, konstigt nog. Anta att kronan är boven i det här dramat. Ja, men lite så. Men eh, kronan har ju... Det, det är ett litet triangeldrama här. Eh, det ena är liksom, räntan som påverkar fastighetssektorn. Och fastighetssektorn är något som skrämmer utländska investerare. Mm. Den svenska fastighetssektorn. Och vi har ju sett hiskeliga rabatter mot uppgivna substansvärden som innebär att börsen helt enkelt inte tro på fastighetsbolagens uppgivna substansvärden. Och på ett SBB eller fast dator eller ja, ja. fosa och så. Ja. Det är ju intressant. Det är väl ingen som tror på de där substansvärdena antar jag. Och det är väl därför det är, därför det är så svårt att bedöma vad de verkligen är värda och vad som är en rimlig värdering. Det blir liksom ett lager till du ska försöka värdera. I ett annat bolag kan du ju räkna på värdet och substansen och göra en bedömning. Här, har, här flyter det lite mer så det blir extra svårt och extra roligt. Men du som har sagt intervjuat typ varenda fastighets Det går inte att intervjua fastighets De är ju så otroligt solbrända allihopa. Alltså, de är ju väldigt framåtlutade och självsäkra. Man måste verkligen lyssna med mikroskop. Man måste titta väldigt noga efter liksom svackorna. Rutger Arnhult som jag tycker är en väldigt inspirerande och fascinerande företagsbyggare. Han är ju alltid så otroligt självsäker på att det går bra. Sen har han blivit lite ödmjukare på slutet. Han har tvingats sälja och han har gjort väldigt mycket rätt. Men Jag tycker det är svårt ibland att verkligen få en bild av bolaget genom att prata med vdn för att i den här branschen, särskilt fastigheter, så, så, så skönmålar man lite grann. Inte så det lite heller. Det känns som att du pratar lite grann om Ilja, Nej, men Det är inte bara han. Så, så ja. är det. Ilja Batljan har ju varit väldigt positiv. Man kan ju verkligen anklaga honom för att vara en Bagdad-Bob om man skulle vara elak, eller visionär om man vill, om man vill ha ett snällare additiv. Men det gäller, samma sak gäller ju Rutger. Jag tycker att Erik Selin också alltid utmålar en väldigt positiv bild av verkligheten. Så det finns, det finns nog ganska många fastighetsgeneraler som är väldigt, väldigt strukturellt födda optimister. Men kan det inte vara så att det har varit typ ett och ett halvt decennium av bara positivt på fastighetsmarknaden? Men de andra slås ju ut. De som varit oförsiktiga har ju premierats Så det är ja. de vi har kvar. Det är de som är störst när vi gick in i den här krisen. Och det är ingenting som... Eh, du har inte märkt av eh, någon tonförändring eh, senaste tiden? Jo men, jo, men det gör man ju. Det måste man ju säga det har ju förändrats i tonläget och många har ju tvingats sälja och städa upp på ett sätt som man inte hade signalerat. Men dels så väntar de in i det längsta. Jag känner många förvaltare på obligationssidan som tycker att man inte har varit transparent kring de problem man har haft och att det finns en frustration från det professionella placerarkollektivet. Men på senare tid så absolut så har man tvingats bli lite mer ödmjuk. Jag gjorde en intervju med Ilja mm. för uh, pss, ah, lite mindre än ett år sedan. Då. Så att uh, och Då kommer jag ihåg att det var ett sånt otroligt intresse kring att ena sidan vågar ställa kritiska frågor, mm. den andra vågskålen gör inte som alla medier och bara kastar skit, våga lyssna och så vidare. Och Det, var, det kändes som det gick inte att göra rätt kring SBB. Hur upplevde du, du det? Jag, det har ju varit väldigt infekterat på Twitter och i min inkorg när vi har skrivit om SBB genom hela den här perioden och vi har ju skrivit ganska mycket om SBB. Om man ska börja med att vara självkritisk, för det är klädsamt, att vi har lagt all energi på SBB och väldigt lite energi på andra fastighetsbolag på börsen som också har haft liknande problem. Om jag får gå tillbaka så skulle vi ha breddat blicken, skrivit det vi gjorde om SBB. Jag tycker inte vi har gjort fel om SBB, men vi har lagt allt krut. Det kanske blir så naturligt och desto mer man skriver, desto mer tips och uppslag och idéer får man och så blir det lätt väldigt fokuserat när drevet är igång så att säga. Men det är beklagligt kanske att vi blir lite för enögda samtidigt som SBB uppenbarligen har visat sig ha precis den typ av problem som vi befarade. Är det inte så enkelt som att ni skriver om det flest har intresse av och det genererar flest klick? Jo, så är det också. SBB har ju alltid haft, och det här, är, det här är ju många som blir arga för att vi skriver så mycket om SBB, samtidigt så klickas det något otroligt. Det finns inget annat bolag, och vi får komma ihåg att SBB har ju så otroligt många aktieägare också. Så att det, det finns ju många lager i det här. Och Ilija är ju, nu, nu börjar vi samtalet med att säga att han kanske hade skönmålat det överdrivet, men han är också en väldigt karismatisk person som engagerar väldigt många, egentligen både positivt och negativt. Så det är ju en perfekt cocktail av intresse i det här bolaget. Men det intressanta tycker jag är för jag har pratat med Richard Bråsson som också är en kollega till dig, men han är väl kanske the front runner på dig Absolut. mot SBB och han har varit mest kritisk där. Jag försöker vara den minst kritiska och vara balanserad, men det är, ja, Richard har skrivit och fått rätt i väldigt mycket tycker jag. Ja, men, eh, så har det blivit. Men även då pratar vi om att han var ju kritisk till SBB ganska tidigt. Mm. Men hade SBB för ett halvår sedan, eller kanske lite mer då, eh, i slutet av förra året gjort som Castellum, gjort en ny emission i tid, ställt in utdelningen, påbörjat liksom, eh, försäljningarna. Hade det inte gått att rädda? Jo, fast Castellum fick in en ny ägare. Då ska du, det vore ju som att Ilja hade blivit av med det och någon annan man hade inte Ilija kunnat göra det? Om man hade börjat tidigare? Det är svårt att veta. Det är svårt att förstå SBB tycker jag, för du vet inte avtalen bakom alla. Jag tror att det finns en väldigt tjock perm inne på SBB med väldigt många individuella upplag bakom varje fastighet. Så det är alltid lite klurigt tycker jag utifrån att bedöma. Men hade man börjat städa tidigare och varit först ut och sälja av så Kanske hade det gått. Det hade kunnat varit värre också. Kom ihåg att snacket på stan är ju att SBB var Underbidder, alltså den näst högsta budgivaren, när Heimstaden köpte Akelius bestånd. Tänkte om den affären hade blivit av att SBB hade suttit med det beståndet också. Det är en riktig smällkaramell. Jag är inte helt säker på att det är sant, men jag har det från goda källor. Om vi då går in på andra typer av bolag som har varit av intresse. AI. Det har ju plötsligt debatterats pang så skulle alla in. I AI. Det var väl med ChatGPT som intresset kom. Och Nvidia har ju varit en av de stora vinnarna. Det känns som varenda USA-fond har lyfts, bärts, axlats av Nvidia. Jag är ju en mesig person som sällan har tydlig bild. Men här tycker jag att det är väldigt, väldigt tendensen är väldigt tydlig. Att... Jag tänker mycket på när jag var i USA och bevakade 3D printer fenomenet när alla plötsligt skulle ha en 3D printer. Du skulle ha en 3D printer hemma och när någonting gick sönder, ett kugghjul gick under i din klocka, då skulle du skriva ut det själv. Och, och, och det var liksom inget snack om att varenda människa skulle ha det här. Sen försvann det helt. Och idag så tror jag att det finns 3D printrar inom industrin som är väldigt användbara och väldigt lönsamma och nyttiga, men inte alls som man trodde när det liksom exploderade och jag tror att vi är där i ai hypen just nu. Nu är allting AI, alla kan bara tänka på det. Sen kommer det säkert att glömmas bort och sen kommer det att komma tillbaka som en väldigt viktig och central del i vår tillvaro, men lite mer lågmält och annorlunda än vad jag hade tänkt. Så jag blir ganska orolig när jag ser att bolag rusar för att de gör någonting med AI. Men här tänkte jag ta en journalistisk fråga. då. Eftersom man ska skriva och berätta om framförallt allt det folk är intresserade av. Liksom, mm. Det är eh, även en stor del. Och om det är så att AI plötsligt blir intressant, är det så lätt att bara skola om sig och bli en expert på AI och förstå ja, detaljerna? Det är det vi gör hela tiden. Vi var ju eh, epidemiologer eh, över en natt häromåret. Sen blev vi experter på, på, på krigsföring och eh, antitankstrategier. och nu är det AI som gäller. Det är ju faktiskt väldigt roligt att ha det jobbet på något sätt, att, att lära sig saker snabbt. Sen är det ju, man får respekt för att det är komplicerat och det kanske bidrar till att det blir väldigt uppblåst och väldigt ytligt. En komponent är det kanske att många journalister har tvingats lära sig saken väldigt snabbt. Det där kommer AI att fixa. kommer <laughs> Det var bra. Det var bra. I, uh, I mean, jag kommer att tänka på, det var ju liksom som det här med Michael Burry, att han hade blankat börsen mm. och hade jättemycket, men det är för att folk inte kan läsa en eh, sån här rapport. Ja, det var väl optioner och... Ja, ja, det är helt bisarrt för folk har fått ihop det. det var ju, den kortposition han skulle ha haft var ju långt större än hela hans värde och sin portfölj för... Eh, vi har ju ett, som ett kollektiv en ryggmärgsförmåga att vi söker oss till det största möjliga numret som man med någon slags fog kan... Eh, alltså, grejen är att det står ju i rapporten eh, “market value”. Mm. Men hur man räknar det är något helt annat Aha. än bara “put option kostar”. Eh, så att, och då blev det så här, ja ah, men är vi en... skulle aldrig diskutera om det är en... Eh, jag tror, du har ju helt rätt, fast jag tror att det hade varit en stor nyhet oavsett summan. Bara, att, för, bara ett år sen var han ute med en tweet där det stod “sälj allt”. Aha. Och då var det ju inga summor, och det var ju ändå jätteintressant då. Sen fick han ju fel och bad om ursäkt. Men Det hade väl ändå varit en nyhet, men det hade nog varit klädsamt om vi hade läst siffrorna eh, lite, lite noggrannare i det här fallet. Vi, Jag skrev inte om det, är det, det här. Nej, men du tog för det hela. Ansvar. Nej, nej, det, det var snällt att du gjorde ansvar för även det. Som du men jag har gjort fel många gånger. Det, det, det blir ju lätt så. Och det blir ju särskilt den här typen av nyheter när det är någon det är lite långt borta. Det är en amerikansk... Nån har yeah. rewritat något och sen skeppar man vidare siffror. Där blir det väldigt ofta fel. När folk tar fram egna nyheter så är de mer noggranna generellt. Jag tycker det där är en riktig klassiker. Det där är en liten stinkare inom journalistiken, att yeah. någonting smyger sig in från utlandet. Det var precis så det var. Jag är sagt att det var så. Uh. Och om någonting vi, en dålig vana vi har i, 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 i min kår är att vi så länge vi kan skylla på någon annan så är vi ganska avslappnade. För det var ju Reuters, eller det var Bloomberg som skrev det som, som vi missat till. Så behöver vi inte ta ansvar själva. Du då? Hur är du när du... när Kan man lita på att en artikel från Gabriel Mellqvist, där det står att det är från Gabriel Mellqvist, att du har gått igenom siffrorna? Jag är i alla fall en ansvarstagande journalist och jag är väldigt självkritisk. Så du kan ju lita på att om jag gör fel så kommer jag ändra det och så kommer jag skriva, jag beklagar, här blev det fel. Så här gick det till. Och så kommer jag göra en liten disclaimer på Twitter så kan folk skratta åt mig. Men jag kommer att fortsätta göra det. Det kommer att bli fel även fortsatt. Jag är inte bäst på att räkna på redaktionen, men jag har en stor telefonbok och många kompisar och ett brinnande intresse. Ja, ibland brukar du höra av dig till mig. Ja. Ja, och det, eh, då ställer jag upp. Vi, jag tänkte köra lite kortfrågor till dig mm. eh, för att få en lite roligare frågor. Jag älskar kortfrågor. Ja, bra. Eh, Svåraste att intervjua? Ilja Batljan var väldigt svår intervjua för man måste vara väldigt på hugget. Han kunde flytta iväg i olika, i olika ämnen. Men svårast av alla genom tiderna var Hans Vestberg, Ericssons chef, eftersom var, han var väldigt eh, bubblande optimistisk. Man blev så glad av att prata med honom att man glömde bort att han inte svarade på frågan. Vilken vd intervjuar du aldrig igen? Jag försöka komma på någon vd som är död. Men nu... Nej. Nej, det hade varit fusk. <laughs> Vilken vd intervjuar jag aldrig igen? Jo, det är ju taskigt. Ja. Jag, tycker, jag skulle gärna intervjua henne igen, men jag tycker att Helena Stjernholm kan bli ännu tydligare i sina svar. Roligaste personen du intervjuat? Aram Mustafa. Nej, <laughs> Nej det, får du inte säga. det får du inte säga. Roligaste personen jag intervjuat? Alan Greenspan var ganska rolig. Det var så? Ja. Han skojade mycket om sitt klarinettspel och eh, valet mellan att fortsätta vara musiker eller att ge sig in i ekonomträsket, så att säga. Han har också många klassiska one-liners. En är att han pratar så obegripligt. Eh, Alan Greenspan är en legendarisk centralbankir eh, som särskilt äldre lyssnare minns väl. Men han var alltid en förespråkare av det här centralbankslingot, att man lindar in allting så mycket så det blir obegripligt. Så enligt honom själv var han tvungen att fria till sin fru fyra gånger innan de förstod vad han sa. Vilket bolag är svårast att förstå inför en intervju? Hälsovårdssektorn generellt tycker jag är svårast att förstå. Och sista kort. Var, var det ett tråkigt svar? Nej, det var det inte nödvändigtvis. Men jag hade gärna velat ta ett bolag om du har. Ja, men desto större desto svårare. Jag tycker Astra är hopplöst närma sig. För, och också i nyhetsflödet tycker jag det är väldigt svårt, men det är väl mest för att det är en i sektorn. Jag tycker det är svårt när, när, när man ser på skärmen i en sändning att Astra har fått ett godkännande för det här. Jag tycker det, tar, det, tar, det är väldigt lång startsträcka på att sätta saker i kontext och, och kunna förstå dem. Bästa semlan, den Det är det som gör den? Det gör ju Lillebrors konditori på restauranggatan i alla fall om man tar ett rullande treårsmedelvärde. Då är ja, tre det år det. Men sen finns det andra som sticker upp och tar pokalen enskilda år. Härligt. Och det är ju faktiskt för att du har, ett, du har en, ska man säga, datapunkter som det räcker för att kunna göra den kvalificerade bedömningen. Ja, men det har jag. Jag samlar in ett 50 datapunkter varje år. Och sen försöker jag... Jag tror att det var Peter Benson som sa att, man, att aktier är en prism genom vilken man kan försöka förstå världen. Det tycker jag är väldigt roligt och bra och det brukar jag stjäla Eh, men man kan också, jag försöker en gång om året göra samma sak med semlor, att jag försöker hitta någon strömning i ekonomin som återspeglas i semlorna. För jag skriver en artikel i D om semlor varje år. Förra året var det inflationen och under pandemin var det småföretagarna som kämpade besöksnäringen. Det, det brukar alltid gå att hitta något, men jag är lite orolig för vad det ska bli nästa fettisdag. Eh, vi har ofta intervjuat eh, gäster som inte bara är aktierelaterade genom åren. Och Ibland kan det vara så att de investerar i råvaror. Ibland kan det vara så att de investerar i räntor. Och alternativ. Du som är permabjörn, har, du varit, har det lockat dig att investera i så råvaror eller sånt? Ja, som permabjörn så måste man ju ha minst en guld-ETF eh, eller, eller någon silverfond i portföljen. Nu tycker jag att det lockar är mer än någonsin. Nu får du ju faktiskt hygglig avkastning på räntefonderna, till och med på väldigt säkra korträntefonder tycker jag är spännande. Dels för att du får avkastning, dels för att man kan ju tänka sig att räntorna kanske kommer ner så småningom. Om vi nu går in i en mjukare konjunktur får du en värdeökning också. Företagsobligationer har jag alltid varit väldigt intresserad av och rapporterat en del om. Nu får ju du kan ju få 10 procent i avkastning på de lite mer riskabla fonderna som i och för sig har en börsliknande volatilitet men ändå en ganska bra riskspridning så att du, du har en, en hygglig säkerhet tycker jag. Så att nu är det någonsin, nu är det inte bara obefogat katastroftänkande som motiverar den här typen av investeringar. Du får ju faktiskt avkastning också. Jag upplevde när vi jobbade på EFN att det var helt omöjligt att göra något innehåll om räntefonder för att ingen ville prata om räntor. Mm. Alltså, vi kunde få folk att prata om räntor, men ingen lyssnade. Nej, så det var det. ju liksom, alltid liksom bottennappen för säsongen. Ja, och det var alltid jag som initierade att vi skulle göra de programmen. Det kommer jag ihåg. <laughs> Då fanns det ju inga räntor. Det var ju värdelöst. Du fick ju ingenting för dem. Det var ju bara om du trodde världen skulle gå under imorgon. som det här var ett alternativ. Nu... Är det lite sexigare i alla fall? Men visst, vi märker, vi som På Dagens Industri mäter vi väldigt mycket vad folk klickar på och vad folk läser. Och Jag tycker det är väldigt tydligt att makro och ränterelaterat har ett lägre intresse. Vi verkar ju vara ett aktieälskande folk här i vårt avlånga land och det är det som ja, men går på, hem. på den tiden så var det ju helt värdelöst i den formen att vill man ha de säkraste räntefonderna det kändes det som att de avkastade 0 minus avgift. Så att man ja. här långsamt gick ner. Så det var liksom bättre att ha pengarna under kudden. Och så blev det ju problem. För att var, om du gjorde en riktigt säker räntefond, då hade du negativ avkastning. Så du var tvungen, det skedde ju en så kallad style drift. Så man började slänga in en massa företagsobligationer för att i alla fall ligga över nollan. Och så tog man helt plötsligt en massa konstiga risker som man inte skulle göra. Så det var ju dåligt på så många sätt. Jag beklagar om jag har uppmuntrat någon <laughs> att sätta sina pengar där. Men nu eh, så har jag fler och fler pratat om det. Att du kan få en betydligt högre förväntad avkastning. Mm. Du har räntor som gått upp, som, och det här är det som kanske inte folk förstår, att när räntorna går upp då brukar räntefonderna ta stryk på grund av ränteuppgången. Mm. Men efter det så är det ju bra med högre räntor. Hur ställer du dig till framtiden för räntefonderna framöver? Tror du att vi kommer få ett större jag tror inte, jag tror att Det är därför jag tycker det är en tilltalande placering, för jag tror inte vi kommer få så mycket fler räntehöjningar. Kanske en till här, kanske en till i men jag undrar det. Ja. Däremot kan det ju vara det negativa scenariot att vi ligger kvar länge med, med den typen av räntor vi har idag och det positiva scenariot ur det här perspektivet är ju att räntorna sjunker och räntefonderna går upp i värde och eftersom du får direktavkastning samtidigt inte så pjåkigt. Och jag har hört eh, även folk som kommit in här senast eh, förra avsnittet med Börsbodden. Johan Sk äh, Skogman som Jan Skogman. John Skogman Sorry. Eh, som sa att eh, det är bättre att köpa SBB obligationen än SBB aktien tyckte han. Att man kunde få bättre riskjusterad avkastning i obligationen. Ja, SBB skulle jag inte våga köpa ens äh, obligationen. Ja. Men så är det ju. Om det går riktigt åt pipan så har det ju högre Prioritet. Det här kanske man inte tänker på, men i ett worst case scenario så är obligationsägarna högre rankade än aktieägarna för att få del av tillgångar. Men ta ett Storskogen då, eller andra riskabla bolag. Där tycker jag du kan få väldigt fin avkastning på obligationen, men du kanske inte riktigt vågar tro att aktien ska öka i värde. Däremot kan du tro... För en obligation räcker det ju att du tror att de betalar sina kuponger och betalar tillbaka lånet. De behöver inte bli ett bättre bolag. Men är det, svårt. det är lite svårt för kanske den här podden, i alla fall för mig själv. Du måste väl in med dryga miljoner om du ska köpa ett räntepapper direkt. Du kan ju ja. inte köpa det som du kan köpa aktier. Så att du blir ju lite eh, utlämnad till fonderna och kan inte detaljstyra lika mycket. Om inte det i framtiden kommer lite bättre produkter. Mm, det vore nåt. Det vore någonting. Det tycker jag ni ska jobba på borta på Nordnet. Ja, det tycker jag vi kan jobba på här på Nordnet. Vi får se. Ja, får vi får se. se. Spännande ja. tider. Ja, spännande. <laughs> ETFr, vad är det? Jo, det är som en fond praktiskt taget men handlas som en aktie. Lite av det bästa från båda världar. Du har ett brett sortiment och väldigt smalt med nischer. Till exempel, istället för att bara ha en Asienfond eller en Asien-ETF då kan du välja om du bara vill ha till exempel Indonesien eller Vietnam. Att välja en Vietnam-ETF eller en Indonesien-ETF. Du kanske gillar teknik, men speciellt mycket inom AI och cybersäkerhet. Då har vi en ETF för just AI och för cybersäkerhet. På det här sättet kan du välja exakt hur du vill spara i, i de nischer du tror på mest. Dessutom ofta till en bra lägre avgift än motsvarande fonder när det kommer till förvaltningsavgiften. Men en av avgifterna som tillkommer om man köper ETF för kontra fonder är kortage. Dock, på Nordnet har vi fixat så att man kan månadsspara kortagefritt i ETFer. Man kan välja upp till fyra stycken per månad. In på nordet.se eller i appen för att läsa mer. Tillbaka till poddavsnittet. Och om vi lämnar räntedelen en gång till så finns det en ja. annan del. Och det är väl de som, ja. Man ska inte lägga allt. Man ska inte lyssna på mig och sen lägga alla pengar i räntor. För då, <laughs> då blir man olycklig. Tror jag. Fortsätt. Det jag tänkte på var att det finns ju också de som har systematiska strategier. hade Erik Hansén Hans som Hans Hans pratade om mm. att han liksom har stenhårda regler på eh, liksom hur han gör det så. Har det lockat dig? Så här hedgefonder och... Hedgefonder, jag, jag tycker det är en väldigt tilltalande tanke. Jag har alltid varit fascinerad av Lynx som är den stora liksom, hedgefonden i det här sammanhanget. Men den har ju gått ganska dåligt ganska länge. Den klarade finanskrisen väldigt, väldigt bra. Och om du har ett väldigt avancerat portföljtänk så kanske det har en, har en liksom en plats där. Men nej, det lockar mig inte så mycket att jag faktiskt orkat investera i det själv. Men jag följer dem intressant Men när du intervjuar dem, förstår du vad de gör? Nej, du förstår jag förstår, nej. jag förstår bara den grova skissen att de har en datamodell som tar väldigt, väldigt, väldigt många positioner. Löpande. Och att... De, de, de skyller ofta ifrån sig på att det går inte att tjäna pengar när allting står still och sen när det rör sig så rör det sig för mycket och, och då kan man inte heller tjäna pengar. Så att jag har lite... <laughs> nu, nu låter jag väldigt negativ. Men det är väl de hedgefonder som i alla fall kan försvara sin position. Jag tror att många andra hedgefonder har det väldigt svårt. De här aktieförvaltarna som, som ska ge en riskjusterad jämn avkastning nu i en tid där du får ganska fin avkastning i statspapper direkt. De, de har, många hedgefonder har blivit ganska onödiga i den här räntemiljön tror jag. De systematiska får gärna finnas kvar för mig men jag kan inte, jag kan inte säga att jag har detaljkunskapen kring hur algoritmerna ser ut. Nej, jag kommer ihåg att eh, det var någon du var intresserad av att du fick, du fick för att du skulle hedga din portfölj med, med råvaror. Och sen kommer jag ihåg att du blev så otroligt missnöjd med mig. Du bara att så, så här... Ja, amen, amen, det var så här, när allting går upp då är råvaror kvar där för att det är råvaror mm. och det är något annat. Och när man var orolig för konjunkturen och aktierna gick ner, amen, då gick råvaror också ner. Aha. Så du bara, men går de bara ner I, oavsett vad det är? Ja. ja, men de gick ju upp till slut. Ja, det ja, gjorde de, de till de, slut. Ja, och nu går de upp igen. Nu är ju priset väldigt spännande. Men däremellan så låg de ju ner fonden som du hade investerat i. Ja. Eh, det stämmer. Jag, jag investerade i en handelsbankenfond som sen lades ner. Och om jag minst rätt så var det för att det fanns energiråvaror i ja. den om man ville ha en grönare approach. Men det var svårt att hitta en bra råvarufond. Eh, ni kanske har någonting på Norden som man kan investera i? Det är massor av grejer på råvaror. Eh, men framförallt allt trackers och sånt som är lite mm. enklare. Så får man eh, en direkt exponering på det. Apelsinjuicen är upp över 60 procent i år. Jag tror att just den är svår att hitta i och för sig. Men ja. många mjuka råvaror har ju gått. alltså Agrikulturella råvaror har ju gått väldigt starkt. Men när du skriver om apelsinjuice, är det ett intresse? Apelsinjuice? Jag, jag... <laughs> ja, jag dricker apelsinjuice. Eh, men jag, ja, det, jag tycker alla råvaror är väldigt roliga och jag tycker ju att med tanke på inflationsproblematiken vi levt med och lever i så är det ju extra intressant. Det gäller ris också som jag vet det är ditt en ja. paradgren. Eh, intressant och oroväckande tycker jag. Riset är väl mer oroväckande än apelsinjuicen förstås. Ja, för också. mig är det det, absolut. Ja, men jag tror också för, för världen. Ja. <laughs> eh, så kanske ris och lök är det. Men de går ju ofta hand i hand. Eh, och ja, absolut. Och Om vi går tillbaka till att du intervjuar många vdar. Mm. Eh, lite då och då så gör du en vd-intervju där det kan gå väldigt illa för Mm. Det är viktigt att jag låtsas att jag inte tycker det är något positivt eftersom man måste framstå som... Nej, jag vill inte... Eller jag kan säga så här. Jag, lägger, jag funderar mycket kring tonen när vi intervjuar folk. För då och då så har vi gjort intervjuer där det har slutat väldigt illa för vd eller de har blivit väldigt negativa och fått... Det paradexemplet är ju EG7 förstås. Yep. Där aktien sjönk, om det var 25 procent, samma eftermiddag och sen avgår vd. Klockan det var för att du hade rörelsens intäkter och omsättning? Ja, det var en väldigt bara, enkel ja, fråga. Vad är skillnaden mellan ja. dem? Han kunde inte riktigt svara ja. på det. Nej, och det konstiga är att han svarade ju rätt först, fast väldigt överslätande. Och sen när jag, när jag bad honom förklara så, så blev det väldigt svajigt. Eh, det var ju inte planerat på något sätt. Det här var ju en ren slump. Jag, jag förstod inte. Varför skriver ni så här? Det var ju verkligen en parentes. Och sen när jag kände att jag inte fick ett bra svar så, så frågade jag igen. Jag vill väl... Jag tycker att man ska vara hård i intervjuer och jag tycker absolut att, att, att jag gjorde rätt i den intervjun. Och, och, och det, den ser jag tillbaka Vi ska hård. kanske lägga till att han fick lämna jobbet. Ja, och sen efter ett tag så började det gå bra för Egersjö på också, också tillägga. Mm. Eh, men jag oroar mig ibland för att vi ska uppfattas som eh, Janne Josefssoniga eller aggressiva i våra intervjuformat. Och, det är vi ju inte. Om man tittar på de här 23 intervjuerna om dagen som vi gör när det är som mest så är ju 99 av 100 väldigt, väldigt hovsamma. Men jag tycker det är viktigt att vi också ställer kritiska frågor ibland. Det finns några andra exempel på uppmärksammade intervjuer som där det har blivit lite skarpare tonläge. Jag tror att det är bra, men jag, kan, jag, jag grubblar ofta över balansen, så kan man säga. Eh, Viaplay då? Viaplay var ju innan. Ja, inte apropå den senaste tidens debakel utan apropå kulturen i bolaget. Jag tycker, och det var faktiskt min kollega eller dåvarande kollega Emelie som som gjorde researchen och fattade taktpinnen i just den intervjun. Men då fanns det ju en bok som anklagade bolaget för att ha en dålig kultur och svaret vi fick av dåvarande hade, den var ju nej, det finns inga sådana problem. Nästa fråga, vilket naturligtvis är ett tecken. Och om man var observant då så skulle man kunna ha sett den intervjun som en varningsklocka på att någonting inte var helt rätt i bolaget, vilket senare visade sig vara fallet. Har du då någon hum om blanknings case efter dina intervjuer? Att... Har man blankat efter eller innan? Att du kanske tar äh, efter att du känner att det här, du behöver inte ha gjort det, men du kan tänka att Okej, det var märkliga svar på frågan eller det var konstig på mina frågor. Här finns det något mer att hämta. Det, det... Ja, så känner jag. Så, så, det händer regelbundet. Ibland, ibland får jag riktigt konstiga svar och då, tycker jag, då försöker vi följa upp det på något sätt. Jag försöker att inte liksom ta ut för mycket konstigheter och lägga ut det på min egen Twitter, för jag vill inte att man liksom angriper de som ger intervjuer för hårt, för jag vill att Folk ska kunna komma och göra intervjuer i en trög miljö. Det vill ju de flesta. Men det är klart att det ofta reser eller skapar följdfrågor. Sen kan vi nämna att det är inte helt unikt att blankare hör av sig till oss med synpunkter och förslag på vad vi borde titta på. Och det här är ett väldigt kontroversiellt och känsligt ämne, men det, det händer ju ibland. Um, Kanske inte just inför intervjuer, men med rätt så ofta att, att tipsflödet har inslag av blankningsintresse. Ja, där har väl ni fått kritik? på dig? Ja, särskilt, eh, särskilt jag. Har du? Ja, jag skrev en nyhet eh, tillsammans ja, just, med Sven ja. Nordenström eh, där vi fick en så kallad förhands titt på ett utspel mot Hexatronic. Men det här var ju ett väldigt tunt och litet utspel. Det var, begränsade sig till några tweets. och så var det... Ett, en promemoria som jag tror inte spreds vidare sen. Men då fick vi förbereda den så att vi hade den dryga halvtimmen innan den gick ut. Och det här är ganska vanligt att man får analyser och rapporter mot en bargo. Så säger de, det här ska ut klockan 14. Ni får läsa på innan, men ni får inte publicera något före 14. Och så var fallet här och då upplevde vi väldigt många att vi gjorde gemensam sak med blankarna eller liksom samarbetade med dem vilket var väldigt känsligt om väldigt många människor blev väldigt arga. Jag tycker inte att vi gjorde fel, men jag tycker att det är en sak att ha rätt och en annan sak att få rätt. Jag tror att tillräckligt många människor blev arga för att det kanske inte hade varit värt det. Hur långt innan fick ni uppgifterna? Dryga halvtimmen som jag minns det. Innan? Ja. Hur kunde ni bedöma trovärdigheten på det? Nej, men trovärdigheten var ju väldigt god eftersom nyheten var ju i grund och botten den här blankaren i det här fallet Viceroy är på väg att göra ett utspel mot bolaget. Blankaren är känd, har varit omskriven just apropå SBB. Min bild har alltid varit att SBBs stora problem var Riksbanken och räntorna, är inte blankaren. Men SBB hade ju gått väldigt dåligt och det fanns ju en bred uppfattning om att Viceroy ändå fått rätt på något sätt. Så när de ska göra ett utspel mot ett annat populärt, en annan populär svensk favorit, så känns det ganska givet att berätta om det. Det handlade, handlade ju om att återge vad de tycker och vad de argumenterar. Och nu vill jag inte falla in i det jag klagade själv på innan, att journalister skyller ifrån sig för att det är någon annans åsikt. Men jag tycker att det är rimligt som journalist att återge vad en känd blankare eller en känd långförvaltare, för den delen, har för argument i frågan om ett bolag. Så att om jag säger den här killen tycker så, då känner jag mig ganska trygg med de uppgifterna. Om man tycker om caset eller Hexatronic, det är ju en helt annan sak. Eh, och även andra grejer som eh, när ni ska skriva någonting om blankning. Och, alltså, eller något, eh, så här, När ni skriver någonting väldigt negativt om mm. ett bolag, om det ska komma ut. Mm. Eh, hur hemligt är det att det inte kommer ut? För att det kommer ju vara ja, men Det är väldigt hemligt. Det är väldigt noggrant. Eh, egentligen positivt också, men det är klart att det är känsligare om det är negativt. Och då brukar det ju vara så att en eller två reportrar kanske har tillgång till det här och vi försöker att inte sprida det internt heller. Det är väldigt viktigt för vårt förtroende och i de här processerna så är ju väldigt många människor väldigt ifrågasättande. Anklagas regelbundet för att göra egna placeringar och profitera på det eller få betalt på något sätt, vilket inte stämmer. Men det är viktigt att vara väldigt försiktig och ansvarstagande där. Jag ställer den frågan till Bråse också. Men det kanske var lite mer relevant för Bråse för han har ju haft många blanknings och så. Men han blankar ju inte. Nej, och det gör inte jag heller. Nej. Jag undviker ju svenska aktier helt och hållet för att ja. slippa den här typen av diskussioner. Jag tycker det är skönare att förlora mina pengar på Equinor eller norska laxaktier än, än svenska där jag känner att jag inte har någon påverkan och där jag inte behöver har den moraliska diskussionen att jag kanske får ett nyhetstips som är negativt om en aktie där jag är lång själv och hur jag ska hantera det. Samma här, det är nästan bara utländska bolag, men det började från e 5 tiden när man inte ville... Man kunde ju ha svenska aktier, men det var så mycket mm. regler kring det och man får inte handla något som inte nämns. Vi får ha svenska aktier och vi uppmuntrar ju journalisterna på Dagens Industri att äga aktier och alla vill ju inte hålla på med utländska aktier. Jag är inte säker på vad som är rätt, men jag tycker för mig så har det varit ett enkelt beslut att fatta. Jag tycker till exempel att Affärsvärlden har ganska bra transparens, att de anger vilka innehav journalisterna har själva. Det tycker jag är en ganska bra policy. Borde vi, ni borde ha det också. Ja, det tycker jag vi borde ha också. Jag kan inte säga att jag har drivit någon aktiv kampanj för det, men, men det är min stilla önskan. Vi har... Du har även eh, varit Utlandsreporter? Jag har varit korrespondent både ja. i London och New York. faktiskt. Så du har ju bott i USA. Så har du i London också? Ja, jag har bott i London. I London. 2009–2010 var jag korrespondent där. Men det var länge sen. Innebär... Då, då var inte ens du född. Jag <laughs> säga. Men, det var jag ju. Men det var jag. Men Då var jag liten. Då var jag liten. Har du, upplever du att det är en stor kulturskillnad inom finans i USA jämfört med Sverige? Ja, det är det. Generellt så upplever jag att det är större kulturskillnader än vad man kan tro mellan USA och Sverige eftersom vi lever i en sån amerikaniserad kultur och samtid. Jag tänker att vi är aktieintresserade, de är aktieintresserade. Ja, men generellt, vi tittar på samma filmer och lyssnar på samma ja. musik och så där. Tycker jag, allting är lite annorlunda. Min stora chock var att allting var mer annorlunda än vad jag trodde när jag flyttade till USA. Allt ifrån det vardagliga småpratet till marknaden. Sen tror jag att aktiemarknaden mer än något annat är direkt inspirerad från USA. Att det finns väldigt mycket import av kultur och filosofi kring hur det funkar. Men det är klart att det är annorlunda. Man har ju en annan syn på bolagsstyrelser och ledning och i USA är ordföranden också vd exempelvis. Ofta ser du storägare i amerikanska bolag som inte kan avsätta en styrelse eller inte kan få in en styrelse däremot eftersom styrelsen är väldigt oberoende. Så det finns en del kulturella skillnader som är rätt stora. Och För er var det lättare eller var det ännu svårare att få intervjuer med eller hur var det? I USA? Ja. Det är ju hopplöst, eftersom man är en fullständig nobody. när man ringer från... I Sverige, när du ringer från Dagens Industri, då vill ju folk ringa tillbaka. Och Folk är angelägna att alla, om inte vara var trevliga mot dig, eftersom det är en stor tidning. Och om du ringer från Swedens Business News Outlet till ett större bolag i USA eller på New York-börsen så får du ju på din höjd ett vänligt nej tack. Man måste ju arbeta väldigt målmedvetet med en svensk ingång eller liksom hitta en speciell kontakt för att få intervjuer och man måste vara beredd på att få ett nej tack. En kulturell skillnad som är allmän i USA men som gäller i affärssammanhang också är att det är lite mer svårläst om du får ett ja eller nej eftersom alla är så trevliga hela tiden och så svarar ja. En sak jag fick lära mig i USA tidigt det är ju att uttrycket ”We gotta have dinner sometime in New York” det är New York-dialekt för hej då. <laughs> <Okay>. <laughs> jag tolkar det likadant som dig i så fall. att, ja, När ska vi ta det <laughs> Ja, precis. Och Det kan också vara, det beror på tonläget på något sätt. Och ett positivt svar till en intervju behöver ju inte alls innebära att intervjun blir av. Men man får lära sig och man får ta sig framåt så gott det går. Amerikaner är också väldigt trevliga. De är öppnare än svenskar. Och du kan ändå överraskas av hur många som kan ge dig ett par minuter då, åtminstone för en, kort, för en kortis, bara för att de gillar att snacka. Jag älskar alltid den här storyn om ditt dagis som du hade där. Mm. Ska jag berätta den? Ja. Jag, fick, jag fick barn eh, som man kan få och det var dyrt. Jag tror förlossningen kostade 7000 dollar. Jag är inte riktigt säker. Försäkringen täckte hälften eh, och så fick vi ordna eftersom jag svensk föräldraförsäkring inte gällde så fick vi finansiera föräldraledigheten själva. Men efter ett år så skulle vår dotter Wilhelmina börja på dagis. Jag hittade ett prisvärt alternativ i Williamsburg där vi bodde och mejlade min chef, ja, dåvarande chefredaktören Lotta Edling och frågade om arbetsgivaren kunde tänka sig att betala förskola till mitt barn. Och det tog inte många minuter innan Lotta svarade. men Självklart betalar vi förskola till, till din i inget snack om saken. och Sen gick det 24 timmar och sen kom det ett uppföljande mejl där det stod du, Vad kostar dagis i New York egentligen? <laughs> <laughs> och Då kostade det, då, om jag inte minns rätt, 2 000 eh, dollar i månaden ungefär för en ganska medelmåttig förskola, ska jag tillägga. Men min... det, är typ en, det är typ en lön. Ja, ingen av de som att, ja. jobbade på förskolan hade ju, skulle ju ha råd att ha sina barn på den där förskolan. Så Det var ju en väldigt underlig dynamik. Det är väl kanske, jag älskar USA jag älskar att bo där och skulle gärna bo där igen. Men det här är ju inte den bästa sidan, förstås. När jag kom hem tyckte jag det var väldigt fascinerande hur ett ganska slumpvis valt kommunalt dagis på, eh, på Frejgatan det var så otroligt mycket bättre och kostade några hundra lappar i månaden. Den kostade via skattsedeln. Fast alltså, du betalar mycket skatt i New York också, men då betalar du för världens största försvar, inte för förskole och undervisning. Det är alltså advokatkostnader i så fall, ifall någonting skulle bli fel. Ja. Ja, så Mot också dig nu. också dessutom. Ja, ja. De har ju en väldig försäkringsbörda, absolut. Avslutningsvis, eh, om vi går in på Q3-rapporterna som kommer komma. Du har ju pratat om att du är spänd inför det, mm. att det är väldigt viktigt. Uh, nu kommer jag inte ihåg vilka bolag, är det i alla fall all som är först eller vilka brukar vara först? Sandvik brukar ju Sandvik, numera ja. vara tidigt ute och det är ju en väldigt bra och, och rolig konjunkturindikator så det är bra att de är först. Och jag sa ju tidigare att jag tycker industrin är extra, extra spännande. Dels eftersom jag funderar mycket på Kina eh, och under finanskrisen så gick det ju så bra för svensk börs och svenska bolag eftersom de kunde exportera till Kina och Kina stimulerade mycket. Nu känns ju inte det alls lika självklart det känns som att det är lite svettigare att vara en global exportnation när handeln verkar vika ner. Så alla mjukhetstecken där blir väl högintressanta. Och du tror vad kommer hända? Jag tror att man kommer att presentera starka resultat men att prognoserna kommer att vara mjukare och att det kommer att bli ganska svettigt. Som tur var så har jag ofta fel i den här typen av prognoser. Ja, men det är bra. Då ser vi fram emot eh, Sandvik, om eh, de är bland de första. Ja, hela rapportsäsongen. Kom ihåg ja. att eh, en svala gör ingen sommar. Vi måste samla in många intryck. Ja, men så är det. Och då ser man eh, dina vd-intervjuer på DITV. Absolut. Ja. Du, Gabriel. Stort tack för att du var här. Det var roligt att vara här. Också. Ja, det var sjukt kul. Och älskar. När, när kommer du till oss och snackar investmentbolag? Ja, nästa gång du vill bjuda in mig så, så är jag där. Ses globala investmentbolag. Perfekt. Och ni i Sparpodden eh, vet om att vi är tillbaka redan nästa onsdag. Alltid onsdagar. Eh, följ mig i Nordnet-Ara för att ställa frågor till gästerna. Den här gången de samlar jag in, in frågor till gästerna. Men annars brukar det vara regeln och det här var kanske undantaget. Vi ses på onsdag. Ha det så bra. Hej då! Tack, Gabriel. Tack! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!